God morgon! Jag har precis vaknat, eller inte precis vaknat, jag har faktiskt sminkat mig också. För att jag hatar smink, jag hatar verkligen att sminka mig och att ha smink. Men jag har så jäkla dålig hy nu och jag känner mig fräschare när jag har smink och jag ser fräschare ut. Så därför sminkade jag mig. Här har jag massa ponysaker. Och massa hästgrejer. För att vi kommer nämligen åka och köpa en häst idag. Vi kommer åka och köpa en häst idag. Jag är jätteglad. Men det är inte min häst. Det är Jockes häst. Skitskumt, skitkonstigt. Jag ska förklara sen. Men jag tänkte bara visa er lite av de här sakerna nu i alla fall. Och sen måste jag faktiskt åka iväg. För att jag har faktiskt lite att berätta om. Jag valde att sova lite längre än vad jag skulle. Så... ja, vi får helt enkelt försöka skynda oss lite. Men jag vill visa lite saker. För lite saker måste jag ta med mig nu ändå. Jag hoppas att ni ser mig skarpt nu. För att jag har ingen så här viewfinder jag kan titta i. Utan jag måste ställa in själv. Så att jag hoppas att ni ser mig nu. Annars blir det fett jobbigt. Men här är för benskydd till ponny i alla fall. Och det är likadana benskydd som jag hade till den andra hästen som gör det, vet ni. Fast det här med Luddy. Och sen har vi ett flugtäcke. Det här kan jag inte ens packa upp nu. Men ni kommer få se det här på. Det här är ett flugtäcke som en zebra. Jag tycker det är så häftigt. Och till den så kommer den ha en sån här. Liten flughuva typ. För att det här ska tydligen vara... alltså mönstret är tydligen bra mot flugorna eller insekterna i alla fall. Så att den kommer se ut som en liten zebra som springer omkring. Asgulligt tycker jag. En ridväst, men såklart så är det ju inte jag eller Jocke som ska rida ponnyn, såklart. Utan hon och jag rider oss, alltså jag rider ju på en häst och hon som äger den hästen, hennes son är tanken ska rida ponnyn. Och så, om han vill, så jag hoppas verkligen att han vill, för att han vet inte ens om att vi ska köpa en ponny. Så att jag håller verkligen tummarna för det. Så här är hans käpps, tror jag det heter. Det är de här som man ska sätta på skorna, alltså de är så små och så att jag håller på att dö. Nej, alltså, jag tycker de är supersöta. Här har vi lite grimmor och grimskaft. Den, ett sto är det. Så att, jag köpte lite rosa, men sen köpte jag lite blått. För att, ja, hästen är röd. Så att jag vet inte riktigt om det kommer passa. Men jag hoppas det i alla fall. Sen de här, alltså spray... såna. Det här är till kroppen eller till pälsen liksom. Och det här är till man och svans. Och den här håller sig i alltså upp till 2 veckor står det. Jag vet inte om det håller sig så länge, men det står upp till 2 veckor i alla fall. Och använder du den här regelbundet så motverkar det liksom slitage på svans och man. Så att den här tänker jag testa. Jag har inte testat dem faktiskt, så jag kan inte säga någonting om dem. Men det stod bra i receptionen och allt sånt där. Så att jag tror att det jag tror att de blir bra helt enkelt. För det här är nämligen i samarbete med fåglasång.se. Så att det här är, allt här kommer ifrån där. Och det var ju samma som jag hade tidigare. Så därför har jag faktiskt några saker som är likadana också. Som jag hade tidigare. Som det här täcket till exempel. Det vet ju ni att jag skaffade till den andra hästen också som jag rider. Men jag tyckte att det var så himla gulligt. Så att ja, jag slänger in en bild på den här också. För den här är väldigt svår att visa som sagt. Men jag tyckte att den var så himla söt. Så att jag bara, shit, jag måste ha den till min häst också. Och så har jag fixat ett flugtäcke till den hästen jag rider på också. Så att de kommer se ut som zebror båda två. De kommer vara så söta tillsammans. Alltså jag är så jävla söt. Vi har lindor. Jag råkade kalla det här bindor till hon jag rider av. Så hon bara, va? Vad snackar de om? Jag bara, men sådana där bindor man har på hästens ben. Men ja, lindor. Ett brunt träns. För jag vill ha bruna saker på hästen. Så ett brunt träns är jättegulligt. Ett guldigt bett. Ja, det här är typ gummiaktigt. Jag vet inte. Det är liksom inte läder utan det är gummi. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Jag antar att det är bra. Men... jag blev chockad typ, för jag visste inte att det fanns. Och sen... stigbyglar, nu. Fy fan vad pinsamt det är så stigbyglar. Jag menar faktiskt inte det här.
Den var jättefin. Salva, som är till... nu har inte hästen problem, vad jag vet. Men den här salvan ska typ så här mot insekter. Alltså inte insektsspray, utan typ om den får insektsbett och typ myggbett och sånt, så ska den här salvan vara jättebra. Så att jag tog den för att den ska motverka liksom, ifall det händer någonting. Mathinkar, rosa of course. Och sen de här, de är supersöta. Så såhär kvällsmat. Och sen ska man sätta på det här. Och sen ska man skriva hästens namn. Men hästens namn får ju då Jocke döpa, eftersom att jag är lite orolig där faktiskt, att han kommer döpa hästen som något helt sjukt. Men jag ska försöka göra någon inverkan där liksom och bara, nej men kan du ta det här istället? Om han kommer på något sjukt, typ Spiderman eller någonting. Jag vill inte att hästen ska heta Spiderman. Vi har redan en Batman och det är bra så faktiskt. Här är sadeln, jag tycker den här verkligen är så himla fin. Den är brun, har guldiga såna här. De här är tydligen för islandshäst egentligen, men jag tyckte att de var jättefina. Så att, ja, de får hänga på sadeln helt enkelt. Sen har den en liten sån här grej man kan hålla sig i. Och sen en brun sadelpadd eller fårpadd. Ja, nu kan ni inte se den riktigt bra. Men alltså den här, det här är goals på häst eller under hästsadlar. Alltså det här är så nice. Och den är så fin och så fluffig. Men den här sadeln är jag så sjukt nöjd med. Den är, alltså wow. Jag älskar den alltså. Och sen den här sadeljorden. För vi kommer ju förmodligen hoppa med hästen. Så att den här är skitbra och skitmjuk. Den gillar jag också. Och brunt, supersnyggt. Blått gillar jag. Brunt och blått. Men nu måste jag faktiskt iväg. Så att den här kameran är tung. Nu måste jag iväg, så jag visar resten av sakerna sen. Och sadeln kommer jag i alla fall länka i beskrivningen ifall ni vill ha tag i den, för den tycker jag är... Sen får vi se, jag kommer länka till hemsidan såklart, till Fåglasång. I beskrivningen också, men jag tror jag länkar till sadeln direkt ifall ni har svårt att hitta den också. Men nu måste vi iväg och hämta hästen! Den här kommer vi åka med hästen idag, för att jag känner att... det är lättare att köra en bil som har liksom hästen i sig än en bil med en transport. Samma sak som när man åker en husbil tycker jag är lättare än när man åker en bil med husvagn. Så vi kommer att åka den här. Och det finns kameran och grejer. Jag tycker det är skithäftigt. Vi hyrde den någonstans i Linköping, så jag är skittaggad på att åka den. Men jag vågar typ inte köra. Jag ska försöka köra. Men i alla fall. Det här är då... Vi ska åka upp till Värmland med den här, så det kommer ta sjukt många timmar alltså. Jag tror det är 3 timmar om någonting dit vi ska. Så att vi kommer sitta i bilen väldigt, väldigt länge idag. Men jag är skittaggad faktiskt. Och nu börjar det närma sig. Nu har vi varit, jag är faktiskt i stallet nu. Så nu har vi gett, vi har gått ut med hästarna, vi har gett dem vatten och allt det där och massa sånt. Så nu ska vi faktiskt sätta oss i den här och åka iväg. Nu har vi åkt ungefär kanske 1 kilometer och sen vart vi hungriga, så vi ska köpa frukost. Men alltså grejen är att det kanske inte blir någon häst typ. Det är inte liksom, det är inget impulsköp det här, utan vi har ändå kollat upp det här i flera månader nu, så att vi vet att vi ska köpa en häst liksom. Men vi vet ju inte om den går igenom besiktningen, för att vi ska ju besikta hästen direkt när vi kommer och tittar på den. Så att vi vet ju inte om vi kommer hem med någon häst, för att vi vill ju inte köpa en sjuk häst. Så veterinären får kolla igenom den, och sen är den frisk så håller vi verkligen tummarna att vi kan ta hem den. Eller är den frisk så kan vi ta hem den. Men Jocke vet typ inte ens alls hur den ser ut, utan Jocke har sett typ en bild och han är jättenervös och allt sånt där. Men vi får hoppas. Blir det ingen häst så får vi väl hitta någon på vägen typ, eller något sånt där. Men nu är jag ashungrig, så nu knäpper vi oss bältet och går in och käkar. Köpte en sallad för jag tänkte att det skulle vara gott, men fingrarna får jag äta med. Fast tydligen inga bestick i den här, så jag vet inte fan. Usch! Så jag har varit i stallet och inte tvättat händerna innan jag tog på hästarna liksom, eller efter jag tog på hästarna. Så, gott. About to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Nu är jag svin trött, för jag har suttit och
kört bara en lång jävla raksträcka och då blir man så här. Plus att solen har legat in genom fönstret liksom, så det har blivit varmt och så här asmysigt. Så jag är svintrött. Men nu ska jag stanna, sträcka lite på mig. Sen ska jag byta plats. Och nu undrar vem jag åker med förresten. Så åker jag med hon jag rider oss. Hon som äger hästen som jag rider på helt enkelt. Men nu håller jag verkligen tummarna. Alltså det är typ, jag ska se hur långt det är kvar. Det är 20 minuter kvar, exakt. 2,2 mil. Jag börjar faktiskt bli väldigt nervös. För att fatta om hästen inte skulle gå igenom. Det betyder alltså att vi åker upp. Vi åker 6 timmar i bilen. Utan att få med oss hästen hem. Det skulle göra mig så ledsen. Speciellt när vi liksom har haft det här inbokat så himla länge. Skulle jag bli skitledsen. Men nu ska jag dricka energidricka. Sträcka på mig. Och sova. Nej, inte sova. Men vi hörs när jag vet om vi får med oss hästen typ. Eller när vi börjar närma oss. Jag kommer vara så jävla nervös. Ni kommer inte bli av med mig i alla fall. Nu står det att det är 6 minuter kvar och jag börjar få ont i magen. Jag vet inte om jag ens vill köpa hästen nu. Nej, jag vill köpa hästen, men jag vet inte. Alltså går den inte igenom så skulle jag bli så jävla ledsen. Så jag vet inte. Jag vet inte. Jag hoppas att ni alla håller tummarna för att ja, Jocke skulle bli svinledsen om jag kommer hem och inte har någon häst med mig. Och ni vill ju se hans reaktion på att se hästen. Den får ni faktiskt inte missa. Nu har vi gjort veterinärbesiktningen och det blev en pony! Ponyplutt. Jag ska se om ni kan se. Jag ska se om ni kan se. Den står här bakom. Okej, ni kommer inte se ett skit. Sorry, ni kommer inte kunna se någonting. Men den står där inne i alla fall och vi ska käka nu. Vi har typ inte ätit någonting förutom med fingrarna när jag åt sallad förut. Men nu ska vi äta mat med händerna igen. Fast hamburgare tänkte vi käka nu i alla fall. Den här kameran som jag håller är så jävla tung. Och jag är så jävla exalterad. Jag trodde inte att jag skulle bli nervös. Men alltså jag höll på att bajsa på mig typ på riktigt när vi skulle besikta hästen. Jag var så jävla nervös att jag bara så här. Jag kunde inte prata, jag visste inte vad jag skulle göra. Jag tog upp telefonen och skulle kolla saker, men jag fattade ingenting. Alltså jag var helt, helt jävla lost. Men nu har vi med oss hästarna själv, hem. Alltså kolla, jag kan fortfarande inte ens prata. Alltså jag orkar inte. Nu har vi med oss hästen hem. Så vi går in och käkar nu. Och sen får ni helt enkelt se. Vi ska hämta upp Jocke. Och då får ni se då helt enkelt vad vi ska hitta på för bus. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Nu är vi så här nära hem till Jocke. Eller, alltså jag kan inte prata idag. Nu är vi så här nära hem hos oss och ska hämta upp Jocke. Jag är lite nervös här, men inte jättenervös. Jag tror att han kommer bli glad. Fast jag vet inte om han kommer vara rädd för hästen. Alltså att han är ganska hästrädd, men han ville ju ha en mindre häst och nu har vi faktiskt en mindre häst. Så jag ska be honom ta med lite morötter i alla fall så att han kan fjäska lite. Och sen, ni kommer ju få se hela mötet så jag hoppas verkligen att han kommer bli glad och att det kommer gå bra i alla fall. Vad har du i handen? Morötter som jag köpt med till min nya häst. Mm-hmm. Får vi se vad den ska heta. Och den ser ut. Jag vet ju ingenting där, jag har ju bara sett en bild på hästen. Du har inte fått titta in i... Nej, jag är jättenyfiken. Det finns ett litet hål här bakom i bilen som man kan titta bak. Men jag får inte titta in där. Jag får inte se hästen innan. Jag hoppas bara att den är i lagom storlek så jag slipper vara rädd för den. Det är vad jag hoppas mest. Och att den ser jäkligt snäll ut. Men du kan ju fjäska med morötterna. Ja, jag har i alla fall morötterna. Jag hoppas att alla hästar gillar det, så att det inte... Vi har redan testat. Den gillar morötter? Ja. Den, vad kallar man den? Hen just nu. Mm. Nej, det är ju en hon. Mm. Är det väl? Det har du ju sagt. Det är det va? Ja. Ja, en hon är det. Ja, men det ska bli jättekul. Jag är riktigt peppad. Men du vill ju välja namn på den. Ja. Mm. Ja, du har ju sagt att det är min häst. Nu kommer hästen snart. Jag ser den lite, nu ser jag den lite. Ja.
Hon vill se dig också. Nej, den var fan ganska stor ju. Nej. Den är så stor. Jag är fan nervös, alltså jag är fan livrädd. Ta på henne. Hej. Hej. Jag har med mig morötter. Du är min häst. Du är min häst. Vi ska hänga en hel del framöver. Ta sönder den först då. Smaka på den där då. Vänta. Men du får inte ta sönder. Vad vill att hon ska äta då? Jag funderade faktiskt där på den här bilen. Hon ser faktiskt ut som jag tänkte. Det är ett ganska tråkigt namn faktiskt. Men jag tycker att det var fint. Mm. Melody, eftersom jag älskar musik. Ja. Och då tänkte jag att den kan kallas för Melle. Ja. Melle. En Melle. Ja, fast egentligen Melody. Det är lite tråkigt för det är ju ganska vanligt hästnamn. Men jag tycker är det? Jag har aldrig hört talas om en häst som heter Melle. Eller nej, men Melody. Hej! Gud, hur många hästar har du träffat som heter Melody? Vad sjukt att jag har en egen häst. Ja. Hej. Och du är inte rädd? Ja, den är inte så jättestor. Nu är vi i alla fall lika långa. Där. Vi vet både hur det är att vara korta. Jag trodde faktiskt att du skulle vara rädd. Där. Ska vi se hur hon ser ut i nya täcket? Ja. Vill du hålla henne då? Nej, jo. Fast sticker hon så. Baby, kan du skynda dig? Nu börjar hon hålla på här. Baby, skynda dig tillbaka. Ge mig lite morötter bara. Lugn. Baby, nu håller hästen på här. Nej, men det får jag hålla i. Ja, men baby, jag är jätterädd. Snälla, kan du ta den? Ja. Hur ska jag sätta på henne då? Jag gör det. Okej. Okay. Mm. Kom igen då. Ja, men jag gör ju. Vad är det för jävla mantel? Ser ut som jävla Aladdin-filt eller något. Ni är skitsnygg. Jag ska försöka att inte bli rädd för det i framtiden. När vi lär känna varandra lite. Du är jävla snygg för illa i alla fall, måste jag säga. Vad hände? Jag lät trampa på min fot. Jag har ju bara tygskorna på mig. Jag har faktiskt köpt ridskor till dig, så varför har du inte på dig dem? Men först ska du trampa och sen snor du morötterna också. Det är ingen bra start. Du var ju skittung. Jag behöver ta den här så jag får panik. Här, jag har den under till. Vi ses hemma sen, baby. Ja, jag kommer ut och tittar till den här imorgon igen. Så där, nu är jag faktiskt hemma. Klockan är typ 11:30 eller någonting. Och det verkar som att Melle har det superbra i stallet. Alltså de andra hästarna är skitstora i stallet. Och när Melle går in där och ska ta henne till boxen, de bara... Typ såhär, hur stora ögon som helst och bara, shit, vad är det där? Så att vi ska släppa ut dem i hagarna imorgon. För att se liksom hur de funkar ihop och allt det där. Så att i natt får de stå i boxarna och sen imorgon när vi ger dem med frukost på morgonen då, så kommer vi se hur de funkar ihop. Så det ska bli jättespännande, jag är supertaggad. Men det känns så jobbigt nu att jag ska lämna henne där och bara stå där va? I ett nytt stall. Men jag tror det kommer gå superbra. Men nu ska jag visa de sista sakerna i alla fall som jag fick från, eller i samarbetet med Fåglasång. Här är ett par svarta byxor. Ja men Affe, om du går bort så kanske man ser lite. Här är ett par svarta byxor som Rasmus, killen som ska rida hästen, ska ha på sig. Och sen en väst till honom eftersom att vi vill att han ska skydda sig. Hjälm har han faktiskt. Det blir väldigt svårt att visa när ni ska gå här, hundar. Och de här som är till de här. Alltså, ser ni hur små de här är? De är så jäkla små söta, jag dör alltså. Säg att det är min häst då, baby. Ja, det är din häst, Jocke. Säg att det är min häst, baby. Och sen har, det här är inte benskydd till Rasmus då, utan det här är benskydd till hästen. Ett par blå också. Sen har jag faktiskt en till sak att visa. Och det är mina nya ridtights, eller ridbyxor. Jag ska visa i spegeln här så kanske ni ser lite bättre. Jag ser inte hur bra ni ser nu, men de är svarta. Baby. Ja, älskling. Äta hästar Toblerone? Nej, det gör de absolut inte. Ger det där så kommer de bli sjuka. Morötter och äpplen. Äter de äpplen, och, ja, gräs och morötter och äpplen. Gräslök.
Men bevisst. Purila. Nej. Så här ser de ut i alla fall. Och det är så här tights. De känns som sport tights typ. Ja, älskling. Äter hästar ravioli? Det tror jag inte. Inte jag eller? Nej. Så här ser de ut i alla fall. Och det är såna här sportbyxor typ. Bebe. Ja, vad är det? Det är sista frågan. Ja. Äter hästar ananas? Jag tror inte det. Okej. Ja. Så här ser de ut på i alla fall. Och det är såhär Nova Tights tror jag de heter. Och det är som träningsbyxor. Men gud, vad är nu det? Nu är det sista frågan. Ja. Äter hästar potatismos? Jag vet inte. Kanske. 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 Mm. Ska du säga hej då nu då? Ja, jag ska säga hej då. Mm. Nu ska jag fortsätta på spökvideon. Jag har inte sovit sedan igår någon gång. Jag är ganska trött. Och jag blir jättejobbig då. Mm. Ska du säga hej då då? Du glömde det. Tja. Men. Tja fan. Nej. Hej då. Ha det jättebra. Vi ses i nästa video. Glöm inte att tumma upp för hästen. Och tack för hästen kanske. Och tack för hästen, baby, självklart. Mm. Love you. Jag har varit faktiskt jätteglad, baby. Jag lovar. Jag hoppas det. Kan du se vad jag står på min rygg, baby? Zuccarello. Ja, det var fan Zuccarello. Mm. Matsåsen Zuccarello. Hi. Det är sån, vad heter det? Blåfisk. Hej då! Hej då!